I den här videon tänkte jag gå igenom och visa hur du förändrar fjäderspänningen på Yamahas senare sekundärvariatorer. Steg 1 är att plocka bort helixen från variatorn. Vid fjädertryck på helixen så vrid helixen medurs för att spänna upp fjädern och skjut samtidigt bak pinbultarna på den rörliga skivan och lossa på helix och ta bort fjädern. Inställning av fjäderspänning på en YVX sekundärvariator går till på följande vis. Variatorskivan har ju 3 stycken hål som är numrerade 1, 2, 3 och helixen har 4 stycken hål numrerade 0, 3, 6, 9. För att då räkna ut fjäderspänningen i grader så tar man numret på hålet i skivan och plussar på hålet i helixen och tar gånger 10 så får man fram rätt fjäderspänning i grader. Exempel i det här läget så ska vi ha nummer 1 i skivan och nummer 6 i helixen, vilket då blir 70 grader. Som vi ser, där har vi hål 1 i skivan och hål 6 på helixen. Hål 1 i skivan och sen monterar vi hål 6 på helixen. Sedan vrider vi helixen medurs och spänner fjädern så att den hamnar på rätt sida av klackarna och sen skjuter vi in pinbultarna från den rörliga skivan och drar fast muttrarna. Och sen drar vi fast den jämnt så vi inte skadar någon bussning.